Idag och denna helgen så har vi fredag och lördag med fulla scheman. Vi ska ha lite biluppvisning här, lite utställning, lite shower här. Någon som säljer lite gamla nostalgigrejer från förr här och även vi ska ha lite musikunderhållning här med ett gammalt 50-talsband, Boogie Cats. Och ja, som sagt, publiken får även rösta till den snyggaste bilen här. Varför? Ja, för att kolla bilar. Gå in på museet. Det är väldigt stort sett det. Bilarna! Bra! Önskar lite mer sol. Men det är kanon. Ja, mitt intresse är att jag samlar på lite amerikanska polismärken och polisbrickor. Jag har en amerikansk polisbil också. Och jag har tagit med dessa här nu till Johanna-museet här. Och jag får visa lite grann hur märkena ser ut i USA. Och för USA där finns det så jäkla massa olika polismärken. Det är annorlunda här i Sverige. Där finns ju bara en, ett sorts märke. Sen min polisbil som jag också har, den har jag inte haft så länge. Så den blev nyimporterad i höstas från USA. Och ja, det är en Ford Fireline 59 polisbil. Vi har ju haft detta, om jag inte missminner mig så är det väl femte eller sjätte gången vi har haft detta. Och det har väl gått bra och hoppas publiken har varit nöjda och vi gör väl vad vi kan för att även detta år ska det bli trevligt.